Siktindikatorn projicerar en bild i förarens siktfält på ett virtuellt avstånd på två meter. Det betyder att föraren kan få olika typer av information utan att behöva ta bort blicken från vägen. Informationen som visas är både körinformation och navigeringsinformation som hastighet, navigation, varningar om hastighetsbegränsning och assistansfunktioner. Den rörliga skärmen visar körinformation i högupplösta färger och fälls upp när motorn startas och fälls ner när motorn slås av. Den är ergonomisk och intuitiv eftersom bara symboler och bilder visas. Det går att ändra läget för informationen på displayen via multifunktionsdisplayen